Nej, men titta. En liten knatte här. Hej. Hej, gubben. Ja, vad du vet. Kan du låna den då? Jag kom till gullen. Jag kom till gullen. Ska vi se då? Ja. Vad kan det här tänka sig vara då? Hej. Hej, godis. Nej, det kan det inte vara så. Då måste det vara nästa år då. Ja, det stämmer. Nej, vad bra. Behöver inte du frysa magen eller? Va? Ska den hänga så? Hej, gubben. Hej. Maritta. Ja, det blir bra. Jag känner ingen toke. Maritta. Var lite knäckt nu. Maritta. Ja. Jaha, det var en bra grej. Ja. Fem och tummen upp. 20 spänn. 25 spänn. Och Linus. Den blir tummen upp. Den blir tummen upp.